Gustav, välkommen till Göteborg och Frölunda Borg. Berätta om beslutet att komma hit till Frölunda HC. Eh, tack så mycket. Eh, ja, det var ganska enkelt när jag pratade med dem. Eh, de har eh, något bra på gång och de har bra grund att stå på. Eh, och jag gillar deras upplägg med allting. Och, ja, jag vill vinna och det är det vi ska försöka, försöka med här. Det var några år sedan du var här i lokalen och spelade i Frölunda. Vad minns du mest från den tiden? Ja, det ser ganska, ganska likadant ut, eller vad man säger. Och, ja, men det är kul att vara här och se allt igen. Jag känner ganska många. Många som är kvar, så är det är kul. Ja. Första dagen på campus idag med laget. Vad du om dina första intryck. är bra. Det var pang på direkt bara. Så det var kul. Lite trött i buggarna nu men det var kul att träffa alla. Det verkar vara en bra grupp och bra go i laget. Du har skrivit ett långt avtal med Frölunda. Fem säsonger. Varför det? Som jag sa, jag, jag spelar hockey för att jag vill vinna någonting och jag tycker jag har bra chans att göra det här med den här gruppen och det är många bra hockeyspelare här. Och ett bra sätt. Ja, det är en toppklubb i Europa liksom. Så ja, jag är väldigt glad över det. Du var inne på det. det var några bekanta ansikten här inne i laget? Var det någon som var lite extra kul att träffa? Ja, men det är kul att träffa sådana som Perra och Rosseli. Rosseli vi bodde ju bredvid och när jag spelade här sist och han fick köra mig varje dag. Jag hade ingen körkort då så jag kanske får köra nu istället.